Sy en riktigt snygg kudde med vinge i annat tyg och med dragkedja på baksidan. Så här ser kudden ut när den är klar. Och hörnorna, ja, de ser ut så här. Först har jag ritat upp hur jag tänkt min kudde ska se ut och den ska bli 48 gånger 48 cm med sin kant. Och då blir tillklippningen 4 remsor som är 10 gånger 51 cm, en framsida som är 42 gånger 42 cm, en baksida som är 42 gånger 23 och den ska vi ha 2 stycken av. Och sen behöver vi en dragkedja på minst 40 cm. Först ska jag göra en mall till hörnorna. Och det ska jag göra på ett litet fiffigt sätt. Vik väldigt noga ett papper precis på diagonalen. Det ska vara väldigt exakt här. Och nu har jag den vikna sidan här där jag mäter. Och eftersom min kant ska vara 4 cm och jag vill ha 1 cm sömsmån, så mäter jag från 5 cm linjen här på linjalen. Och jag kan antingen rita och skära direkt. Eller så kan jag ta med en vanlig linjal och då är det viktigt att jag mäter på 2 ställen. 5 cm där och 5 cm där. Och drar en linje. Och sen kan jag antingen skära eller klippa i den här linjen. Om man har en linjal som är tunn på ena kanten, använd den kanten till att rita med. Och den tjocka bakkanten, den kan man ha när man skär. Det går alldeles utmärkt. Sådär. Nu har vi en mall hur vi ska klippa våra remsor i ändarna. Och det kommer jag strax att visa. Jag har ju skrivit här att det ska vara 51 cm långa och inte 50. Och det ska jag visa varför nu. Har vi likadan mall? Och här har jag ritat ut sömsmånarna. Och om man mäter här från kanten och in till där sömmen kommer att vara, så är det 1,5 cm. Och det är därför jag har lagt till 1 cm på längden, för det blir 1,5 cm extra i varje ände. Så där, då är mallen klar. Dags att klippa alla delar. Jag börjar med framstycket, eller framdelen. Och den skulle vi ha 42 gånger 42 cm. När pennan är lite fiffig, den är ungefär som en skräddarkrita, men att man kan rulla fram pennan. Det är bra, den håller sig alltid hyfsat spetsig. 42, alltid mäta på 2 ställen. Och jag vill inte ha den här kanten längst ner, stadkanten. Så den ritar vi bort. Och så mäter jag istället för min linje. Istället för från kanten. 42 cm. Sådär. Och ska man skära med rullkniv så behöver man inte rita linjen, utan man kan skära direkt. Här har vi en liten hörna, då får vi ta den också. Att skära på konstigt håll är svårt. Jag tycker bäst om att skära från höger till vänster. Så det ska jag göra här. Och det är samma när jag klipper. Att jag klipper från höger till vänster. Sen att jag håller en hand här bakom. Det är jättebra när man ska klippa långa raka. För det är lättare att få det rakt. Så där, då ska jag ha 2 delar på bakstycket. Och här ligger tyget vikt i min högersida, vänstersida. Det blir er högersida här. Sådär. Där är vi en. Och så ska vi ha en till. Och då mäter jag alltså 23 cm här. Så jag får 2 remsor som är 23 cm långa. Och de ska jag vika upp nu. Ska vi se. Så. Och så lägger jag den andra ovanpå.
lägger linjalen rakt här och skär av så jag kan mäta från det hållet. Nu har jag vänt den om här. Och mäter mina 42 cm. Och skär även den. Sådär. Nu är bakstycken klara. Dags för remsorna. Och här ligger mitt tyg dubbelt. Så det kommer att bli 2 remsor för varje snitt jag gör. Jag ska ha mina 10 cm breda. Lägger längs 10 cm på min skärlinjal. Går naturligtvis lika bra att rita och klippa om man vill det. Det är bra här att vara väldigt noga med centimetrarna. För när man ska få ihop det här på slutet så vill man gärna att det ska vara väldigt exakt. Nu är de här lite för långa. Så det första jag ska göra är att jag ska skära dem 51 cm långa vardera. Och här har jag en vikt kant så jag börjar med att skära bort den. Sådär. Vänder, för jag vill alltid skära i min högra sida, vilket blir vänstra sidan för dig. 51 cm har vi där. Och det är där 2 stycken. Och 51 cm på den andra också. Och nu tar vi fram vår fina mall som vi har gjort tidigare. Jag lägger spetsen ända framme i klipplinjen, men inte förbi. Och kritar ordentligt i spetsen. Min fina blå penna jag hade tidigare syns inte så bra på det här tyget. Därför fick jag ta fram en klassisk skräddarkrita istället som syns bra. Spetsen precis och jag ritar. Sådär. Och likadant på den andra. Man ska inte lägga dem ovanpå varandra och klippa exakt på nästa efter den andra. För då kommer den att bli lite längre. Så därav att jag ritar dem en och en. Eller två och två i detta fallet. Men två går bra. Men sen när det blir fler så blir det gärna snett. Och här är vi ganska beroende av att det blir väldigt precis. Så där, då är de delarna klara och nu ska vi stryka. Jag tar fram mitt lilla mått och jag sätter in det på 1 cm. Nu är det ganska noga här att vi mäter in precis 1 cm. Och så stryker jag direkt. Jag nålar alltså inte utan jag stryker direkt. Då blir det rakt och fint. Och nu ska hela långsidorna på ramdelarna strykas 1 cm in. Jag gör det för det mesta helt på frihand, men jag mäter då och då. Man kan också rispa så här lite med nageln. Det kan vara lite enklare. Så gör du det på alla 4 delarna. Sen viker vi ihop dem dubbla och nu ska det slå på en enda millimeter. Så den sidan då uppåt, den ska vara 1 mm smalare än den som är neråt. Och det är för när vi syr fast den sen att vi inte ska missa baksidan. Och det kommer underlätta jättemycket. Och det blir kanten så här. Och då gör du det med alla dina delar. Så nu kör vi på lite här. Mäter ibland. Pressa, glöm inte 1 mm i diff i kanten. Sådär. Är inte kanten i spetsen precis perfekt så är det bara att stryka om lite grann. Som ni ser så snabbspolar jag lite här för att inte filmen ska bli 5 timmar lång.
Till såna små saker är ett litet strykjärn bra att ha som extra bas. Nu har jag tagit fram baksidorna. Och om man vill så kan man zigzacka ena kanten, den som ska vara mot dragkedjan. Var noga med att tyget kommer på samma håll på de här två delarna. Jag ändrar mitt sömmått till 2 cm och pressar in 2 cm längs kanten. Den sömsmån har vi räknat med nämligen. Och 2 cm längs den kanten också. Jag tar fram dragkedjan och den passar ju perfekt här. Jag öppnar den och lägger den precis kant i kant med tygvikningen och nålar fast. Jag låter alltså inte tyget gå fram till plasten, utan den ska precis kant i kant så att den inte syns när jag nålar fast den. Sen har jag tänkt att sy med vanlig pressarfot, men om du kan flytta nålen längst åt höger på din symaskin när du syr, så får den alldeles lagom fin söm. Och det har jag gjort här, och jag la till den andra också och sydde den. Och då kan vi lägga den åt sidan en stund. Framme var ramdelar igen. Och nu lägger jag alla de smala delarna uppåt. Det vill säga, kommer ni ihåg den här millimetern som skulle vara lite smalare? Den har jag tagit uppåt nu och gör en markering så jag vet vilken sida det är hela tiden. Så jag sätter en nål på varje där. Sen nålar jag ihop, och då är det viktigt att de sidorna där det finns nål, att de kommer mot varandra. Och lägger ihop spetsarna, men låter vikningen vara kvar. Den ska alltså vara invikt. I hörnan här är det då bra när man syr att man sätter ner nålen precis uppe i hörnan där och lyfter pressarfoten och sen svänger tyget och syr vidare. Nu har jag sytt mina hörnor. Och nu är det viktigt att kolla så att den är på rätt håll överallt, så att den inte har snott runt sig. Den ser rätt ut hela vägen. Nu renklipper jag här ute i hörnan lite mer än en rak linje. Och det gör jag i alla fyra hörnen. Och det är för att när vi vänder ut rätan att det inte ska bli så klumpigt. Sömsmånarna fyller ut väldigt mycket i hörnan annars. Då ska vi se. Stoppa in en finger inuti hörnan. Och dra med en nagel och dra isär sömsmånarna på alla fyra hörnen. Har man inte naglar så går det bra med fingrarna, men det är allra bäst om man har lite nagel och kan dra med. Detta är för att det ska bli så fint som möjligt när vi vänder ut rätan strax. Sådär. Stoppa in till exempel tummen eller pekfingret. Möt upp på andra sidan med det andra fingret. Och vänd ut. Då kommer hörnan ut direkt. Det är väldigt enkelt. Lika bra med en annan finger. Så. Skaka ut det sista om det är lite kvar. Se till att sömsmånarna fortfarande är isär. Likadant i alla hörn. Och då ser de ut så här. Och då stryker vi lite på dem som är fina allihop. Och här ser vi då 1 mm stiff i hörnan. Och då ska den lilla komma på rätt sidan. Så där har vi ju baksidan av kudden. Jag vänder och tar framsidan av kudden uppåt, och det är viktigt. Så, och lägger delarna precis ovanpå varandra. Fram med min ram. Och nu börjar jag lite fix här. För det första så ska den smala delen vara på ovansidan.
så att det är lite mer tyg på undersidan. Och nu ska vi lägga in tyget, och det gäller då både fram och baksida till kudden, emellan ramen, och den ska ligga kant till kant med ramens inpressade centimeter. Och sen får vi nåla väl. Och jag som inte nålar så jättemycket när jag själv syr, sånt här nålar jag jättenoga. Därför att annars slutar det med att man får hål i ena änden. Det går inte. Så här måste vi vara jättenoga. Och jag brukar gå tillbaka om jag inte tycker det passar riktigt i ena änden där. Nej, då får man skjuta över bubblan. Sen ska över, för då har man i allmänhet extra mycket material i andra änden. Så man fixar och trixar. För det här är viktigt att man håller på med tills det är riktigt, riktigt fint. Tänk på när du syr, om du har metall i ändarna på dragkedjan. Vi ska snart sy runt om här. Så att du inte syr i metallen. Så var lite vaksam där och ta det kanske med handhjulet bara precis förbi. Där metallen finns. Och det är ju här då. Nu börjar jag tycka min är fin. Lite småfix. Sådär. Nu är tanken att jag syr bara en millimeter in här runt om. Lite snyggt på framsidan. Och tack vare att kanten är bredare på baksidan så sitter det fast här på baksidan. Och det ser ni, nu har jag sytt den. Så egentligen är min kudde klar nu. Och med en 40-40 kudde inuti så blir den så här. Lycka till!